Ja, det är jag som är sheriff här i Deadwood City. Jag har ett litet fängelse här och där brukar jag stoppa in alla de som inte har stängt av sina mobiltelefoner. Stäng genast av dem, de är för övrigt inte uppfunna här på 1860-talet. Stäng av dem genast. Så är det så då att om ni nu mot förmodan måste lämna er bekväma läktarplats, så måste ni gå tillbaka samma väg ni kom. Ni får absolut inte beträda stadens gator här. Då får ni med mig att göra. Och ni kanske blir översprungna av diverse hästar också. Sitt kvar och ha trevligt. Min far var soldat och hans mor var anställd som kokerska.
mamma. Det är också ett löfte som ni får. Det är så gej, jag menar inte så. Vill jag vill att din näsa fortsättningsvis ska sitta mitt i ansiktet på dig. Ska du inte lägga den i blötsoppen? Förstått! Älskling, får jag se på näsan? Nej, ska de få dra mig i näsan? Det är ingen fara. Nej, jag skulle... Där ser ni! Ett vilddjur är hon! En vilddjur! En indian! Hon kommer att uppfostra den pojken till en vilde! Har vi inte nog av sådana redan kanske? Nej, vi måste sätta stopp för henne! Absolut, kära du! Ja, vi som verkar för att moral, lag och ordning upprätthålls här i Nejbord kan inte... Men så är inte den här än man ska börja! Ja, ni tidigt! Vi kanske ändå skulle vänta ett tag för att se hur det går! Nej, det behövs inte vänta! Vi vet ju väl hur sådana där syndiga och ogudfruktiga kvinnor beter sig. Just det! Jävlen vill ju bli så att inte ta hanen. Han slår till så får han se den borta. Inte sant, Abo? Ja. Va? Jo visst, indianerna måste besegras och frälsas. Halleluja! Vi talar om Martha Jane Clary. Va? Vem? Clarity Jane! Sheriff! Ja? Sheriff! Vad? Vad säger ni? Kan man inte bara beslagta barnen? Måste finnas lagar mot bilen? Barnaro kanske? Eller vilseledande av minderårig? Nej, inte som jag känner till. Nej, låt Calamity få göra som hon vill. Det blir lugnast. Prata, tala! Systrar, låt oss genast fundera ut en bra lösning på det här. Kommer! Älskling, om ni damer ska diskutera så kan jag hänga med grabbarna in på salonen och ta mig ett plan. Inga runda! Ja, nu följer med dig! Och du med, Annie! Jag har varje plats oskyldiga de kommer att titta på. Men jag... Inga män! Vums hem! Den är källan till vår tryggade ålderdom. Ja, det ser inte allt för välbevakat ut. Enkel man. In och ut bara. Ja, jag har hittills aldrig gjort ett jobb som gott som planerat. Alltså är det någon bontör som ska stiga upp och spela hjälte. Sticker någon upp, sticker vi åt med ett par välvalda bara. Min vän här har som bekant talet språva. Gentlemen, vi ska inte förhasta oss. Det här jobbet ska planeras lika noga som vilket annat jobb som helst. Skulle det så att säga tillstöda komplikationer så löser vi det eftersom. Eller hur, James? Hitta på mig, boss. Och så, Billy, Joe. Vi går och inspekterar banken. Typ av flyktvägar, kassavalv. Ja, ni vet det vanliga. James och jag ska gå och ha oss ett snack med sheriffen. Så ses vi på salonen sen. Inga problem, boss. Kommer du ihåg hur sheriffen i Dodge City ylade när han stirrade ner i mynningen på min kom? Han hade problem. God middag, sheriff. Hur står det till? God middag, främling. Vad kan jag göra för er? Ja, ingenting alls. Jag tänkte bara byta ett par ord med lagen i stan. Ja. Som ny vill man gärna veta vad det är för slags ställe man har kommit till. Ja. Jag såg efterlysning. Ja. 50 000 dollar. Döda eller levande? Mm. En beryktade rånarliga. Eftersökta i 4 delstater. De är ju farliga. Tror ni att de kommer hit? Ja. Om de kommer så kommer de att sitta bakom lås och bom fortare än de kan stava till banken. De låter livsfarliga. Ja. Jag var med och jaga en av dem förut, ja. Verkligen? Ja. Jag var med och jagade rätt på den beryktade hästskojare James. Eftersökt för mord och bankrån, häststöld och falskspel. Ja, så du var med då? Ja. Jag hörde annars att en av cheferna var för rädd för att rida med uppbådet. Och red lite bakom. Och att han var tillfångatagen av denne James. Avklädd in på bara kroppen och fastbunden vid träd. Jag hörde också att denne sheriff är rädd som ett barn. Och bad sitt liv. Men det var alltså inte ni.
Alltså, jag grät. Jag menar gröt. Kokar. Jag har glömt att ta kastrullen av spisen. Och inte bränna svin. Kom middag, mina herrar. Ja, vad gör vi nu då? Ja, nu när vi finns på den där affischen, menar jag. De där teckningarna liknar inte oss lite grann. Det är ingen fara, vi fortsätter som planerat. Hästskojar, James. Ja, sen när jag slog ihop med er så gjorde lite hästaffärer. Hästskojar, James. Ja, det var inte jag som kom på namnet. För övrigt, han som kom på det heter inte på fler namn. Många namn har jag hört, men hästskojar, James. Ta hit väskorna! Du var fan i mig den sämsta rånare jag sett i hela mitt liv. Vore jag och du skulle jag sluta innan jag ens hade börjat. Skaffa ett jobb som du klarar av istället. Något borde det väl ändå finna. Får ställa upp här nu så vi får komma igång. Hur
Hur svårt kan det vara att komma på plats? Och Vilma är på plats redan också, ja. Det är en stor glädje för mig och min kära hustru att samla kyrkliga kvinnogillets flitiga fingrar till sångrepetition inför den stora sedlighetsdagen. Den dagen då vi sprider vår kristna tro på gator och torg. Den dagen då vi sjunger Herrens lov och pris för alla de ofrälsta själar som... Själar, tyst nu! Ja, men det var ju det jag sa. Här har du dock fan aldrig kärlek. Råket, Vilma. Ja, ska vi sätta igång då? Vi börjar med något möntet, ja, tycker jag. Vi kan väl börja med till honom vi ber. Ja, det är ju sån fin bil. Ja. Det var ju möntet så det förslog. Ett utmärkt förslag. Hej, Vilma. Ja. Det är du. Lysande, flickor, lysande. Jag ska tro att vår herre ler i sin himmel när han hör denna skönsång. Jag tror att vi tar en kopp kaffe innan vi klämmer i med nästa sång till vår herres ära. Ja, ja. Får jag sitta här? Ja. Så trevligt här. Ja. Vi är en sån inspiratör, pastor. Tack, fröken Olivia. Det var snällt sagt. Goda pastor. Skulle man inte kunna tänka sig lite... egna sångrektioner. Ja, det kan nog allt behövas. Han sjunger med en så sammetslen röst. Nu när vi alla i kyrkliga kvinnogillet är samlade är det en sak jag skulle vilja ta upp. Sanningen är den att jag inte sovit en blund i natt efter den förskräckliga händelsen igår. Vad var det som var så förskräckligt igår då? Var det en hund som kittade på staketstånd eller? Tyst! Som jag sa igår. Så fort djävulen får en blotta slår han till. Inte ens vår vackra stad kommer undan. Spriten mödar. Osedligheten sprider sig som den värsta farsot. Inte ens barnen får vara heliga. Halleluja! Herregud, ja! Jag talar om Harpa Jacob Levy. En skam för kvinnosläkten. Visste jag inte bättre, skulle jag ta henne för en karl. Och nu har hon hittat en unge som hon tänker ta hand om. Fast hon redan har adopterat bort det barn som hon själv har fött fram. Så gör ingen anständig kvinna. Så gör bara den som inte har något annat barn. Och förresten, skulle det ha varit bättre om det där barnet hade svultit ihjäl? Av en liten bygghård, kanske. Det hade varit bättre om man hade svultit ihjäl på en gång istället för långsamt. Ja, för med den där kvinnan kommer man att svälta ihjäl i alla fall. Sanna mina ord. För övrigt sa jag till att du skulle vara tyst. Ja, men hon har ju faktiskt tagit avsked ur armén nu. Hon kanske stannar hemma och tar hand om pojken. Ja, jag tror att allting kommer ordna sig till allra bästa. Vad ska vi festa? Ordnar dig. Det är klart att inte ordnar sig. Ditt lättsinne upphör aldrig att förvåna lilla vän. Nej, jag föreslår att vi går till kapellet och låter min man leda oss i bön för detta stackars barn. Samtidigt kan vi sjunga ett par psalmer som passar både för barnet och för den stora sedlighetsdagen. Eller hur, älskling? Älskling! Va? Eller hur? Ja, naturligtvis. Naturligtvis. Ja. Och som vi går så går vi. Är ni? Så kommer ni nu då. Ja, och Herren sa till Moses när han delade ut sten. Jag tycker fröken Olivia ser strålande ut idag. Åh, tack för komplimangen. Jag har ingen orsak. Herren säger att man icke skola ljuga. Och som fröken Olivia vet så är jag noga med att följa Herren Guds bud i denna punkt och pricka. Ja, fast hur var det då med det där? Du ska icke ha begärt till
Ja, Herren skapade ingen perfekt människa till sin avbild. Lite begär tror jag jag har förlåten. Det handlar ju ändå om kärlek till sin nästa. Åh, Hubert, du säger så kloka saker. Men här kan vi ses. Ja, min solstråle, jag kommer snart. Eftermiddag, vanliga stället. Jag längtar redan. Jag kommer! Expressens väska. Det blev inget av med det. Jag avväpnade den stackaren. Jag skriver stackare, eftersom det nog var en fattig människa som försökte få ihop till brödfödan. Jag gav honom några dollar. Pojken jag berättade om i det förra brevet har jag gett namnet Henry. En fin pojke. Lite tyst, men det får man väl förstå efter vad han har varit med om, antar jag. Jag ska faktiskt se till honom nu. Det är läggdags för honom. Jag skriver snart igen. Godnatt, min flicka. Jag älskar dig. Fäll på dig, Henry. Är du hungrig? Det här är brev som jag skrivit till min dotter. Visste du att jag har en dotter? Hon är yngre än du. Bara 4 år. Hon bor hos en snäll sjökapten och hans fru. De adopterade henne när hon var nyfödd. Precis som jag adopterade dig. Du var inte nyfödd förstås. Kan du läsa och skriva? Vill du att jag ska lära dig? Bokstäver kan man ordna så att man faktiskt börjar att förstå. Orden som bildas framför en får ett liv, jag får en använder vi alla varje dag i ord som till.
kanon. Men jag betalar dig för underhållningen. Se så! Se till att slöpockarna rör på påkarna. Vilket steg vi tar förrän vi får frosta lite. Och hörse, ja just det. Om du vill ha bensprattel så kan han själv komma in och slå klackarna i taket. Ha det var rätt räckaste! Du är av! Han köper ett annat sida med en kong. Han börjar med 8000 dollar.
Ja, mina herrar, jag synar. Kortet faller i sin topp. Thank you.
alldeles utom sig av rädsla. Ja. När jag lämnade honom sov han. Så tryggt och oskyldigt som bara ett barn kan. En sömn som du troligtvis aldrig kommer att få uppleva. Förresten ser mitt sälj efter honom medan jag är borta. Martha Jane behöver inte vara ohövlig. Inte det väl passar att jag ska ljuga. Det är väl också en av synderna. Ja, alldeles riktigt. Förresten tycker jag att pastorn själv borde ta sig ett snack med herren på tummarna om. Alltså, förstår jag inte. Jo, kom här. Rika, vad begär det sig till din nästa hustru? Är det inte så det är? Jo. Det var så att jag tyckte mig se pastorn och Miss Olivia vid kullarna bakom kyrkan häromdagen. Det såg inte speciellt gudfruktigt ut om man säger så. Vad skulle pastorns fru säga om hon skulle få reda på det? Ja, då skulle själva djävulen verka beskedlig jämfört. Vad tänker hon göra? Ja. Ingenting. Om du ser till att hålla henne ifrån mig, vill säga. Jag förstår. Lita på mig.
nästan slutat ditt jobb i armén, så jag tänkte jag skulle komma och hälsa på dig lite. Jag tror bara att andas lite nu. White hade fullt på att hålla ordning. Jag skulle hälsa från Buffalo Bill förresten. Jaså? Ja. Vad sa han? Ja, om du lyssnar på ditt jobb i armén någon gång så har du alltid jobb i hans lilla västernkopp. Han sa att han aldrig sett någon som kan skjuta eller rida lika bra. Varken man eller kvinna. Ja, armén är ju ett avslutat kapitel. Jag hörde om Little Big Horn. Hur var det? Avskyvärt. Det finns ingen rim och reson i att vi och indianerna slår ihjäl varandra. Det här landet är stort nog för båda folken. Och dessutom har ju de här så. Du har rätt. Som vanligt. Klok som en uggla är du. Därför jag tycker om det så mycket. Ja, de säger att motsatserna dras till varandra. Jag tror att man täppar till krusen på dig. Hej Henry! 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 Vad är Henry? Hur står det till? Jag har fått mig en kar i huset. Han tycker inte om att prata. Jaså? Varför inte det? Går du ut här? Okej, men det går inte för långt. Det är snart läggdags för dig. Är du med pojken? Jag hittade honom vid Little Big Horn. Han tog på honom båda hans föräldrar. Så därför han inte pratar, antar jag. Vad ska du göra med honom då? Ta hand om honom såklart. Vad trodde du? Och jag ska lämna honom också som... Som vad då? Det var inget. Jag är bara lite trött. Faktum är att jag känner mig ganska trött själv. Kan jag sova här innan? Fråga inte så dumt. Kom, jag ska visa vart du kan ligga.
Och hur verkade det? Ja, som jag sa, enkel match. Det är ett gammalt kastavall, så en dynamitgubbe och hela klabbet flyger i luften. Ja, flyktvägar är inte hemma problemet. Man kan antingen göra öster eller väster ut från stan. Ja, vi drog ju på en liten spaningstur. Och en bit över bergen finns det ett perfekt ställe om man vill vänta ut ett uppgård. Ja, en grotta. Vänta ut ett uppgård? Men man rider ut så långt fort man kan efter ett jobb. Men jag gillar idén. Sheriffen i den här staden så korkad så han skulle aldrig kunna räkna ut att vi inte flytt. De ligger och trycker i någon grotta någonstans. Och sedan sätter han ihop ett uppgård och rider åt fel håll. Ja, om man törs förstås. James har redan haft ett möte med den gode sheriffen. Var det han du bara naken med träden? Ja. Så vi slår till imorgon och sedan rider vi vidare. Ah, vad var det där? Nej, men ser man på. En tjuvlyssnande liten råtta. Vad gör vi nu då? Han har förmodligen hört allt vad jag sagt. Men inga problem. Nej, stopp! Han kan komma till nytta. Ingen som vill skjuta efter oss med honom med skottlinjen. Du menar alltså gisslan? Briljant! Vad heter du, pojk? Nå? Nej, strunt samma. Vi tar honom med oss. Vi går upp på rummet och planerar upp det hela. Vart kan han vara? Han brukar aldrig vara sen. Men vart brukar han gå när han går ut då? Han brukar bara gå ut. Inget speciell plats går ut och där vill vi leta. Oroa dig inte, han kommer nog snart fram igen. Nej, jag känner på mig att något har hänt honom. Jag vet det. Bortsprunget bak! Va? Vi
Jag känner mig själv lite påverkad faktiskt. Kanske pastorn skulle kunna be lite med mig. Ni borde be allihop! För det stackars barn som är borta! Nej, nej, nu räcker det! Men gå och lägg er nu, gott folk. Det är mitt i natten. Varför finns det ingen som är stött? Varför finns det ingen som vill hjälpa detta barn i dess nöd? Era fega ryggraslösa kräk som trottar i en stackars känsla folk. När jag växer upp ska jag inte bli sån. Kristna. Ja, men vet du varför? Nej. Därför att de behöver inte vänta fem slitande timmar för att vagnen som ska tömma med kassavagn ska komma. Det där är gjort, då ska jag också sjunga. Vänta inte ens för att hålla käften! Det kommer på larmarna! Det är smittrande! Ja. Det är inte så kraftigt. Ja, den är strax över åtta. Nej, men... Herregud, varför går den så sakta? Ja, säg så, Avril! Ingenting skumt har ju rapporterats. Allting. Jag har varken sett, hört eller luktat någonting konstigt och jag har näsa för konstigt. Säg inte så, det är som att be om att det ska hända. Snälla, ja. Vad skulle möjligen kunna ske en underbar dag som det här? Ja, jag vet. God morgon, Deadwood!
Fantastiskt vacker morgon, inte sant? Vi ska bara göra ett litet uttag, sen ska vi försvinna lika lugnt och stilla som vi kom. Låt oss alla bara ta det lugnt och njuta av friden. Kamrer! Jag tror att era tjänster anställer inne i banken. Om ni vill följa med min kompanjon här får vi göra vårt lilla uttag. Det är inte sant! Vad var det jag sa? Jag visste det! Titta med mycklarna på sig. Hittar ni nycklarna? Brist! Ja. Ni vet säkert vart han har nycklarna till valvet. Nej, det vet ingen. Han har minst 5 olika nycklar. Gömda på 5 olika ställen. Ja, för att förvirra eventuella bankrånare. Ja. Ja, vad gör vi nu då? Här kan vi inte sova hela dagen. Det fixar jag. Det tänker vi visst. Det får små bagateller hindra ett litet uttal. Ja, men... Jag föreslår att ni flyttar er bort om ni vill äga det. Följa efter oss. För då slutar det nämligen illa. Väldigt illa. För den lille gossen. Jeho! Varför ska man jobba när det finns ett bättre sätt? Varför ska
Som försöker sig på något, så vi gör nog bäst i att vara på vår vakt. Visst, boss. Men erkänn att vår ekonomiska situation ser ljus ut. Man har ingen nytta av guld om man har fulla kroppen med bly. När vi kommer till Mexiko, då ska jag fira. Men inte före. Om ni ursäktar ska jag uträtta ett litet ärende. Sluta sura! Låt han vara. Vi delar upp guldet. Verkligen räkna rätt, boss. Det här är till och med mer guld än det sa att det skulle bli. Ja, men jag sa att för ålderdom skulle vara tryggad. jag ska bygga ett horhus. Jag ska bygga det bästa lilla horhuset i hela Texas. Ja, men då kommer jag dit och hälsa på. Stamkunden får du bli. Vad var det jag sa? Det är inte över förrän det är över. Titta här. En snokande liten råtta. Vad gör du nu då? Vad brukar man göra med råttor? Man utrotar dem. Stopp! Jag har det på kornet. Om någon så mycket som andas får du aldrig någon glädje av guldet. Nu ska vi alla ta det väldigt lugnt här. Låt oss resonera om saken. Vi har någonting som du vill ha. Och du har så att säga ditt sikte inställt på dina önskemål. Låt oss göra ett byte. Släpp lös pojken! Ja, det kan jag gå med på. Släpp lösa. Visst, boss. Henry, spring iväg till floden och vänta på oss där. Vi kommer snart. Det är så lugnt och fint. Vad fint det går när man tar det lugnt och sansat. Men nu står vi inför ett annat problem. Om du skjuter mig, skjuter James kvinnan. Och Billy skjuter dig. Ja, jag skjuter också, boss. Det är så fort livet kan ändra sig. Du har en sårad. En utan vapen. Du själv. Och han där. Vi har tre revolver här. Plus en skarpskytt som siktar på era huvuden. Så vad föreslår du nu?
Willy? Ja? Sänk vapnet. Klokt, Ram. Ställ er där! Dit! Snabba på! Du också, rappa på! Är ni? Du kan komma fram nu. Hej, hej! Va? Det var en jäntung som var skarpskytten. Ta över stövlarna. Nej, nu ser jag på! Adnan. Det här. Det här ska du få äta av. Var så säker. Ge er iväg härifrån nu, medan ni fortfarande kan. Du, ni har fått tag i dem! Ali, det där var ett mästerskott. Var du lärt dig skjuta sådär? Säg du kararna, jag. Skjuta under skallen där, okej? Oj då! Det måste vara något fel på siktet här. Jag tror nog... Lugnt! Ta det lugnt här. Det är nog bäst att jag tar hand om det där. Innan du avfyrar fler mästerskott. Hörrni, det där skottet du sköt. Vad hände egentligen? Ja, jag satt där bakom granen precis som du sa. Ja, men när han började prata om att alla skulle skjuta varandra. Då blev jag så arg så jag råkade komma åt avtryckare. Råkade komma åt avtryckare. Och träffade revolver 2 tum från James huvud. Ja, du gör inte själv för ditt namn, James. Kallar mig till otursfågel. Nej, det är jag glad för. Dödsfall att ta hand om. Inte sant, käraste? Ja visst, sist var det 5 direkta dödsfall och 4 dog av skadorna. Det var en riktig sprängolycka det. Om ni tar med den här lasten in till stan, så jag är ganska säker på att ni kommer tjäna en bra hack i alla fall. Tack, jag behöver väl på banken och visa dem det här. Det ska bli det. Får se det bli så mycket som $87 för döingen och lite till för transporten. På det hela taget en bra dag. Ja. Yeah. Skjut på. Men herregud! Henry väntar ju på oss i floden. Kom, skjut dig! Våld, synd, omoral och snus. Flitiga fingrar kämpar emot. Våld, synd, omoral och snus. Flitiga fingrar kämpar emot. Våld, synd, omoral och snus. Flitiga fingrar.
hycklar kämpar emot. Våld, synd, omoral och stöd. Ska vi ta och komma igång då, flickor? Vilma, B-dur. Ja, nu är vi vid. Fuck!
kan inte vara sant. Samma ando. Saker och ting ordentligt. Säg till Calamity Jane att komma hit. Inte alls! Lämna stan och skola oss från er. Så
helvete! Vad är hon då? Hon kan vara var som helst egentligen. Man vet inte med Calamity Jane. Fel svar. Då stannar vi kvar här tills hon behagar dyka upp igen. Sheriff! Ja? Från med nu är det jag som är lagen. Jaha, jaha. Fegis! Om inte du gör något så får väl jag. Försöker inte på några dumheter. Det blir nämligen värst för er själva. Hämta hit dem. För varje dumhet ni gör som man försöker sätta er upp, fly för att hämta hjälp eller någonting annat oförståndigt, då kommer dessa Guds tjänare att råka in där. Är det förstått? Är det förstått? Ja! Så bra att vi förstår varandra. Alla ni som har ett eller annat vapen ska lämna in dem till min kollega Joseph här. Annars... Vad heter du? Beth. Beth. Kom ett slag. Beth. Du och jag ska ha lite skoj. Vad säger du om det? Aldrig! Jag umgås inte med banditer. Ha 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 ha! En bestämd en gång! Och du och jag ska umgås ganska rejält faktiskt. Kom med här. Ja, ni hörde vad han sa in med på salonen. En jävla svin! Ja, så du vill leka. Ska du få en ärlig chans? Du kan inte använda några vapen. Get upp. Ja! Någonting nu. Nu ligger han kvar. Tydligen inte. Sa inte vi åt er att inte försöka med några dumheter? Va? Jag ser nu hur det går. In på salonen med. Det är ni till för då. Va? In på salonen med! Åh, visste vi inne! Hade jag inte stått så skulle jag skjuta på en gång. Och jag
erkänna att jag är rädd ibland, men vad kunde jag göra? Jag skulle ha blivit skjuten på fläcken om jag så mycket som andats. Ingen hade kunnat göra någonting. Jo, det finns en som hade kunnat göra någonting. Just det, Clement J. Åh, jag önskar verkligen att hon var här nu. Vi måste få komma tillbaka och hjälpa oss. Men var är hon? Hon vet inte hon är. Men är det? Annie, var kom du ifrån? Jag var hemma när jag hörde skottlossning. Jag gick ut och tittade. Så såg jag de där banditerna komma till fattorna och skulle gömma. Var det någon som såg dig? Nej. Ja, vi, alla här. Jag utom du är hållna som gisslan. Om någon av oss försöker smita er, då kommer de att försöka skada pastorn och hans fru. Men det vet de ju inte om, Annie. Du måste försöka få tag på Calamity åt oss. Du är vårt enda hopp. Ja, jag ska försöka. Ja, men var försiktig. Ja då, vi ses. Bäst vi går in på salonen innan de där röda och... Vad är det för att ta oss åt dina huset? In med er. Sätt inte på! Ta in den där huset! Som jag älskar dig, min lilla vän.
tillbaka. Men som har hänt skurkarna i stan? Och de har tagit alla som gisslan och hotar och mördar pastornas fru. Alltså, nu passar det minst att komma och be om hjälp. Men han går att klara sig själv. Det är rätt åt honom. Det är för lite. Annie, stanna kvar här. Men Jane, varför ska du riskera livet för deras skull? De skulle aldrig göra detsamma för dig. Vad de gör och inte gör skiter jag fullständigt i. Jag vet bara vad jag själv måste göra. Henry, stanna kvar här till någon kommer hämta dig, okej? Jane, du är vansinnig. Tänker du följa med och hjälpa mig eller stanna kvar här? Du bestämmer själv. Vem kan förstås på fruntimmen? Va? Och den kvinnan i synnerhet. Henry, svara mig. Om karar skulle vara något bättre då. Förresten, tror jag att du är kär i kvaliteten. Så glad, såg jag förut. Vad är det som är så svårt att fatta? Vi ska hålla det lugna och spela till med något bråk. Var lite låsta. Älskling, vi måste sluta träffas på det här viset. Hoppsan. Tänk att jag alltid håller mitt ord. Bara du och jag. Det är snart bara jag. Ah!
Bill! Bill, lever du? Svara då! Bill! Hej Jane! Jag drömde just om dig. Du klarade av fyra banditer. Alldeles själv. Alltså du som sköt. Då förstår jag att skottet missade honom och träffade revolvern istället. Va? Var det du som sköt när mina kulor tog slut? Nej, jag tror inte det. Jag liksom sov lite. Ni kan komma fram nu. Faran är över. Vi behöver en doktor fort. För min kära hustrus skull. För jag är säker på att hon hade sagt det själv om hon inte var förhindrad. Ta oss och låt oss värme. Efter den här dagen kan vi behöva något stärkande. Jag bjuder laget rött. Ja, hör då. Inom er, men skjuter in det här hundraven.
Jag tror att vi är menigheten sällskapets lag. Vi kan betrakta det som nattvard utan bröd. Pastor, det var så modig idag. Det kändes verkligen att ni är en riktig gudman. Ja, det blev riktigt stolt över er, pastor. Jag jobbar i karriären en natt. Jag kanske ska berätta anekdoten för er. Då jag frälste en indian. Jag kom och vi kom inridande indianläger tidigt en morgon. Det var en... Jag vill att få höra dig, Jane. Kvinna och kvinna emellan. Jag vill be Jane om ursäkt. Jag satt i trånga tagna på stationen så började jag tänka över mitt liv. Och jag har handlat fel mot dig, men framförallt mot Annie. Jag hoppas du kan ta emot min ursäkt. Inga problem. Men den som verkligen förtjänar en ursäkt är Annie. Hon är en mycket modig tjej. Ta väl vara på henne i fortsättningen. Det lovar jag. Är det verkligen sant att hon räddade ditt liv? Ja. Åh, tänka sig. Hur känns det? Jo, tack. Ungefär som jag blivit överkörd av ett fyrspann. Bill, vad tänker du göra nu? Du känner mig, Jane. Jag måste röra på mig. Så fort jag kan sitta på en häst igen så rider jag till Tomstad. Ett nytt pokerparti alltså. Som sagt, jag känner mig allt för väl. Bill, det är saker jag måste få berätta för dig. Vi måste ta vila lite grann. Vi tar honom till min... Vi får prata Bill. Sen, Jane. Jag tänkte... Bill! Alltså du och jag! Vi har ett... Thank you.
Det är bra.